Hallå allesammans, Iverson Food här. Idag ska vi laga pasta puttanesca. En rätt som förra året utvecklades till något helt annat än vad det varit för mig tidigare. Jag och min sambo åkte till Italien, till en liten by som heter Tordi, där vi hyrde ett hus av en man. Och den mannen, den italienaren, lärde mig laga en helt magisk puttanesca. Mycket enklare än vad jag någonsin hade gjort det. Och han förklarade för mig att det enda som är viktigt, Oscar, det är att du har de rätta råvarorna. Så idag ska jag lära er exakt hur man gör. I pasta puttanesca är det lite vitlök, det är kapris, oliver, tomat, lite persilja, lite parmesan såklart. That's it. Så jäkla enkelt och gott. Vi börjar med att dela vitlöken på mitten. Och sen slänger vi den direkt i pannan med ganska rikligt med olivolja. Och bemöda jag inte att hacka den mindre än så här, för att den ska bara precis smaksätta. Medan de ligger där så skär vi upp lite tomater. Och de skär vi bara på mitten. Jag köper alltid romantika tomater. Tycker det är de enda som smakar tomater överhuvudtaget. När vitlöken ser så här härligt rostad ut så tar vi upp den ur oljan. Då har den gett den här smaken som vi vill ha. Vi fortsätter ha på pannan på ganska hög värme och så lägger vi ner tomaterna med köttsidan neråt. För att nu ska vi liksom riktigt bränna vid dem. Under tiden som tomaterna ligger där och blir riktigt så här brynta så hackar vi upp lite persilja som vi ska tillsätta på slutet. Och jag använder bladpersilja för att italienarna har det allt som oftast. Idag kommer jag servera puttanesca med penne. Helt enkelt för att han gjorde det. Det börjar bli dags att slänga in lite oliver och kapris. Kalamata oliver, urkärnade, funkar hur bra som helst. Lite kapris, gärna ganska stora. I med det i pannan så låter vi det också fräsa med en stund. Han sa även till mig, den här italienaren, Vittorio hette han, så italienskt det bara kan bli, att tricket med alla rätter är att man ska få en bränd smak. Och han menar inte att det ska smaka bränt, man menar att det händer någonting med alla smaker och alla råvaror när de får en liten yta. Det är precis vad den här rätten handlar om. Därför så låter vi det liksom riktigt fräsa upp. Koka upp pastan precis innan servering. Gör ingenting om tomatfräset så svalna av lite. Nu kan man börja se att tomaterna börjar få den här härliga, lite, nästan lite brända ytan. Kaprisen har verkligen släppt ut alla smakerna. Det här är magiskt då. Mina damer och herrar, pastan är sådär perfekt al dente som det ska vara. Så vi drar över den till pannan. Och detta gör vi som sagt för att vi ska få med stärkelsen från pastavattnet, det goda pastasmaken. Blanda runt det. Tillsätta lite parmesan. Märk väl att detta är en helt vegetarisk rätt. Tillsätta lite bladpersilja. Avsluta med lite basilika. Gnugga den i handen så får man ut alla de här underbara dofterna och smakerna. Så bara river vi isär den och lägger den över. Voilà mina damer och herrar. Pasta puttanesca på det äkta italienska viset. Alltså det är så gott. Och det drar så många minnen tillbaka till 2015. Det är nästan svårt att sluta äta så gott det är. Vill ni se mer av sånt här, kanske till och med se receptet, så hittar ni det på irisandfood.wordpress.com eller på ICA Maxi Kristianstads Facebook-sida. Tryck gärna på like, subscribe jättegärna på irisandfood och så ha en fantastisk dag eller kväll, eller när ni nu än tittar på det. Ha det gott!